Jag hälsar just dig välkommen till kkaren.se. Ja, kära tittare och lyssnare. Karlskrona HK, de har börjat sin barmarksträning för några veckor sedan och de kör för fullt. Måndag till fredag så kör man fyspass ihop med Miro och Toppe. På tisdagar och torsdags eftermiddagar, ja, då tränar man dessutom lite innebandy. Ja, vad går detta då ut på? Jo, på tisdagar, då kör man korta, intensiva byten för att få upp explosiviteten. Utan att man tänker på det så tränar man på just den biten. På torsdagar däremot, då är det långa byten just för konditionens skull. Och visst har killarna roligt där ute på banan, även om det är tuffa tag. Och det blir ju som sagt var också en hel del mål. Bilderna får väl tala för sig själva.